Ja, de verkar ha det många steg tills du direkt här från ett uppenbart i Andorra alla rädda faktiskt av alla ställen. Ni har så råkat bli uppgraderade här i den lilla skidåten där det bara finns billiga källor på sommar. Tipset, jag har en annan som blivit uppgraderad, är ju plötsligt Jonathan Gunnarsson som har blivit i ledningen tillsammans med två tidigare toppkombatanterna Lisa Gassner och Ylva Gottschall. Nu är det vidare tillbaka in i Frankrike och mot Miss så får vi se hur luftspelet upplöser sig. Det var allt från dubbelpoolen i Andorra.